Hej och välkommen till min kanal. Här är Mattias. Tjena, tjena. Nu ska vi köra ett spel här. Och det kommer inte att vad heter det. Här tror jag. Beanbossled Challenge Flaming 5. Det är alltså fem stycken heta jelly beans. Ja, från ganska svagt till, ja, till Carolina Reaper. Från Saricha till Carolina Reaper. Så får... Har man en app i en telefon man kan... Nej, nu har det svart i den igen. Nej. Ja, vi ska, snurra. Där det blir ska vi äta. Så, det är inte så simpelt. Och de där två mitten där, de är ingenting som är med i spelet. Nej, de är bara... Dekoration. De tar vi sen. Så, när vi har ätit upp musarna. Jag säger ju att du som är gästspelare får... Ja, jag börjar. Ja, precis. Ja. Du fick en habanero. Ja, det är den där, va? Ja, yes, jag tar habanero då. Det betyder att jag fick näst starkaste. Det är bra, det är bra. 10 tugg. Ja, fortsätt, det är din tur nu. Det var bara gott. Åh, jävlar, nu kommer det. Ja. Jag fick den enklaste av allihopa. Carolina Reaper. Varsågod. Nu är det min tur. Nu kör vi. Och så får du en. Jalapeño, det är 4000 Scoville. Det är inte mycket. Tjuhu! Jag får en till kalorin när jag tar en till, det är lika bra. Vad är det här? Kajen? Ta den där. Jag går bakom från, ja. Kajen är ganska lugn. Var det stark eller? Nej. Plocka illa. Nu jävla fick du en. Jag tackar igen också. För den då. Fan, säg. Nej. Den är ganska stark också. Oj, här var ner då. Den är stark. Jag fick jag börja, den är jättestark. Tack. Den är lugn. Åh, nu. Kan du också få en sån där... Ja, nu, yes! Det är du. Ja, jag vet. Vad är det för fusk? Du kan inte få två jalapeño rad eller? Nej, de är ingenting de är mot den där. Känner du det? Kom på. Ja. Ja, tack. Nej! Tack! Tack! Tappa. Ja, nu fick jag stark. Men... Jag vet inte om jag är tillräckligt. Hamadero är jävligt stark. Nej! Du var... Fan! Du... Vänta. Hur är det? Alltså, det är inte starkt så, men det är starkt på tungan. Stark! Är det du? Nej. Är det jag? Jag har inte ätit upp den här, så det är inte jag än. Jag tror att du ska få vinna det här. Jävlar vad sant det var. Är det jag eller är det du? Nej.
Ja, jag tror det är jag. Ja, jag tog jag med det. Jag har sämre. Jag har min där. Ät nu. Ta vi det sen. Nej. Fan, de är elakt de här. Det är fruktansvärt. De är elakt. Elakt så gärna lite. Habanero är fruktansvärt också. Ja, och jag har en sån där. Habanero, ja. Jag har inte två sådana här. Du fick en. Sen var du färdig. Jag har tagit tre habanero, tror jag. Två eller tre. Ja, gör du. Ska vi ju fortsätta? Det var fem kvar. Oh shit. De är fruktansvärda. Nej, jag failar på det. Det går inte. Det går inte, tyvärr. Du får vinna den. Ja. Då tackar vi för oss då, för den här videon. Och glöm inte att likea, prenumerera, tryck på klockan. Så hörs vi ett senare klipp. Tack. Tack för